området. Så, den flyttar du där. Mm. Mm. Så bra. Så. Ha. Då hälsar jag Eva Olofsson välkommen till den här spännande föreläsningen om barn som har skadat sig i trafiken. Och du får presentera dig vidare. Ja. Nu byter vi ämne, men vi är fortfarande kvar på barn i alla fall. Jag heter Eva Olofsson då, och är barnsjuksköterska här på barnmedicin sedan 2009. Och dessförinnan så arbetade jag på Drottning Silvias barn- och ungdomssjukhus och då mestadels med barnkirurgi. Och då var det en patientgrupp som jag fastnade för lite, och det var barn som skadades i trafik. Jag tyckte det var så tydligt att de liksom drabbades av trafiken och blev skadade. Så jag tänkte så här, undra hur många barn som skadas i trafiken egentligen och vad får de för skador och hur går det sen för dem? Och då den här nyfikenheten, vad man ska kalla det för, det resulterade då i en avhandling som på svenska heter Barn och ungdomar skadade i trafik ur ett medicinskt och psykosocialt perspektiv, orsak och konsekvens. Barn lever ju i en värld som mestadels är skapad av oss vuxna och för vuxna, och där barn har ytterst lite makt och kontroll. Och de lever också under olika socioekonomiska förhållanden och demografiska förhållanden. Och barns kropp är också under utveckling, och det gör att de är mer utsatta för skador jämfört med vuxna. Barn har ju ett större huvud och en svagare nacke. Det gör ju att risken ökar för nackskador. De har ett mjukare huvud. Så att risken ökar för hjärnskador. De har ett outvecklat och elastiskt bröstkorg som inte riktigt skyddar buken som på vuxna. De har ett outvecklat bäcken och en outvecklad magmuskulatur som gör att de riskerar skador på inre organ. Jämfört med vuxna. Och sen har de ju tillväxtzoner i sitt skelett där en skada kan tillfoga tillväxtstörningar då. Och så här ser det ut 2014 här i Sverige. Så dog det 69 barn. Nu är det i detta alla skador, inte bara orsakade av trafikskada. 69 barn dog till följd av en skadehändelse här i Sverige. Och de som vårdades i sluten vård för en skadehändelse var 16 534. Och de som vårdades i sluten vård, de kallar man för allvarligt skadade i statistiken. Och de lite lättare skadade då som söker akutmottagning och jourcentral, det var 190 000. Och bland de döda som avlidit då till följd av en skada så stod olycksfall för den största delen. Och bland olycksfall så ser ni att då är det transportolycksfall som är mer än hälften. Sen kommer drunkning. Och så här ser utvecklingen ut för barn som avlider till följd av skada de senaste 40 åren. Det ser ni att det har blivit en kraftig minskning. Och här ser man ser två toppar här. Det här är diskoteksbranden i Göteborg. Och här har vi tsunamin. Mm. Annars ser det ju väldigt bra ut. Barn med allvarligare skada, det är de alltså som har vårdats på sjukhus för sin skada. Det ser inte riktigt likadant ut, men det finns en minskning från 2007 i alla fall. Och sen har vi då alla de här med allvarliga skador, alltså de som har vårdats på sjukhus för sin skada. Och det står ju olycksfall här för den största delen. Och då är det 14% som beror på transportolycksfall. Det är ju fallolyckor som är dominerar där. Och vad är det de skadar för kroppsdel? Ja, det är ju huvudet och övre extremiteter som drabbas, som det man skadar. Och det är frakturer och hjärnskakning som är den vanligaste typen av skador. Och det här gäller alltså alla skador fortfarande. Och de som söker med lindrigare skador, det är 10% som beror på en transportolycka då. Barn och ungdomar, det är ju en väldigt sårbar grupp i trafiken. Och enligt Stina Sandels, som är professor i utvecklingspsykologi, så är barn, de är inte trafikmogna förrän de är 12 år. Tidigast i 12-årsåldern. Och man kan inte påskynda eller
eller ett barns mognad genom träning och instruktioner. Det går inte. Och det beror på att barns syn och hörsel är inte alltså som vi vuxna. De ser inte som vi gör, de hör inte som vi gör. Koordination och reflektion, de kan inte koordinera olika saker, de reflekterar inte som vi gör. De kan sätta ihop en situation att när man gör så här nu så händer det, eller den bilen som kommer där, liksom den, kommer den sen eller nu eller imorgon. Eller. De är också väldigt långsamma, man vill göra en sak i taget. Cyklar man så cyklar man, sen trafiken runt omkring, det är liksom inte... Och de är också små. De har svårt att se över parkerade bilar. Och de barnen som är allvarligt skadade då, majoriteten, 9 av 10 som vårdas på sjukhus för att ha skadats i trafiken, de är oskyddade trafikanter, är alltså cyklister och mopedister. Och därefter kommer barn i bil. Barn i bil är inte oskyddade, utan man kallar ju barn utanför, som skadats utanför bilen då, som oskyddade. Sen har även patientregistret här tagit med ridolyckorna, alltså de, som transporter gjorde. Det ser man ju också att det... Ja. Det var alltså 16 barn som avled till följd av trafikolyckor 2015. Och hälften av dem omkom i bil och som gångtrafikanter då. Och 3 omkom som moped. Och för 2 barn var det okänt. Och det är ju ingen cyklist som har dött i alla fall. Och så ska vi, om man tittar då hur det ser ut i världen. I Sverige vi är ju ett föregångsland för trafiksäkerhet. Och hos oss så dör mindre än 1 på 100 000 per år då. Men i världen, om man ser på världen där det finns statistik, så är det 10,7. Det var 2008. Ändå högre i Afrika och östra medelhavsländerna. Och riskfaktorer då i de här oftast utvecklingsländerna, det är ju att ökat antal motorfordon, farlig vägutformning, höga hastigheter, alkohol, dåligt utnyttjande av skyddssystem. Barn leker ju på gatorna i många länder. Ja, hur går det då sen för de här barnen som har skadats i trafik? Jag tittade på alla barn som skadats ett år på Drottning Silvias barn- och ungdomssjukhus. Jag fick ihop 341 barn som jag studerade. Och de hade alla sökt på Drottning Silvia för att de har skadats i trafik. Och resultatet där var att kvarstående fysiska problem var sällan av allvarlig art. Och risken för fysiska problem var inte relaterat till skadegrad, utan man kunde ha en lättare skada och ändå få en kvarstående problem. Och kvarstående problem rapporterades ett år efter skadan som jag följde upp dem. Och det var oftast av mopedister, mest sällan av cyklister och oftast äldre barn. Och så gjorde jag en sån här regressionsanalys där jag tog in alla variabler som kunde vara orsaken till att man hade kvarstående problem. Och resultatet av det var att det var riskfaktorerna för att få kvarstående fysiska problem var äldre barn och barn med nackskador. Och det ser nästan ut som på vuxensidan. Däremot så riskerar barn som skadas i trafik kvarstående psykiska problem. Det var det jag hittade. En tredjedel av barn som skadas i trafik drabbas av posttraumatiskt stresssyndrom. Och PTSD som är en allvarlig ångestsjukdom. Och alla barn kan drabbas, inte bara de med svåra skador utan även lindrigt skadade. Och de här barnen som jag tittade på Drottning Silvias barn- och ungdomssjukhus 341, så uppgav 22% av föräldrarna ett år efteråt att barnen fortfarande hade kvarstående psykiska problem. Så en trafikhändelse kan alltså också orsaka ett psykiskt trauma. Och för det mesta går det väldigt bra för barn som sitter i bil. Alltså de är inte så skadade, men de kommer ändå till akutmottagningen och så skickas de hem. Och sen skickas de hem då med de här traumat med sig hem då. Det är ju normalt att drabbas av en posttraumatisk stress efter en traumatisk händelse.
Och posttraumatisk stress är ju en stark, normal psykisk reaktion på en onormal traumatisk händelse. Och man kan uppleva känslor av alltså de blir jätterädda och man känner sig helt maktlös. Och om man inte kan bearbeta det här och det här inte går över de här stresssymptomen, så kan man drabbas av något som heter posttraumatiskt stresssyndrom, då PTSD. Och då ska alltså de här reaktionerna ha kvarstått mer än en månad. De ska vara allvarliga och påverka och störa ens dagliga liv. Och symptomen är då, enligt den här diagnosmanualen, att ett återupplevande av händelsen är väldigt obehagligt. Det kan komma när som helst och man gör allt för att undvika att den här händelsen kommer tillbaka. Och man en överspändhet då. Och hur kan det yttra sig hos barn? Ja. Ja, barnen kan rita och leka händelsen om och om igen. De får koncentrationssvårigheter, beteendestörningar, aggressiva utbrott som de inte haft tidigare. Dra sig tillbaka, vill inte umgås med kompisar, vill inte gå ut. Får fysiska symptom, huvudvärk, ont i magen, separationsångest, dag- och nattveta. Och såna här kvarstående reaktioner kan påverka barnen. Kamratrelationerna påverkar, eller blir skolproblem, rädda att vara i trafiken och kan motverka en sund övergång till vuxenlivet. Alla barn riskerar att utveckla detta som skadas i trafik, har vi sett då i forskningen. Och att det är inte relaterat till skadans svårighetsgrad då. Men särskild risk att utveckla PTSD vid en trafikskada är om barnen upplevde vid olyckan ett dödshot. De trodde de skulle dö. Och det kan vara att man cyklar jättefort inför en backe och inte kan bromsa. Det kan vara en sån enkel grej. Nu dör jag. Det är liksom den känslan. Eller att man ser att en mamma eller pappa gör samma sak. Eller man sitter i en bil och man krockar och nu dör de. Så det är hotet. Ju större hot, desto större risk. Och att man i samband med olyckan, att man ser att barnet är under en väldigt psykisk stress. Alltså om man säger i ambulansen eller när de kommer in på sjukhuset, att man ser att de är jättestressade. Är de det, så är det också en stor risk. Om man använder sig av undvikande strategier, om man vill inte, liksom man undviker allt, man vill inte prata om det, men det är också en stor risk att drabbas av det här. Man har sett att det förekommer oftare vid motorfordonsolyckor, och det är klart att det är en större händelse, som en mer traumatisk händelse. Föräldrarna kan ju också drabbas av detta, och då är det också en riskfaktor för barnet. Man kan också överbeskydda sitt barn. Det är också en riskfaktor. Och om barnet uppvisar ångest och depressionssymptom efter olyckan, så är det en riskfaktor. Och man har en tidigare psykopatologi. Och man såg att PTSD rapporterades oftare hos flickor. Men man kan inte säga att det är en riskfaktor, men det rapporterades ofta hos flickor då. En tredjedel av barnen skadade i trafik kan alltså drabbas alltså av detta. Av det här syndromet. Och alla barn och ungdomar kan drabbas. Och en medvetenhet om det här kanske kan hjälpa sjukvårdspersonalet att förebygga de här kvarstående problemen. Och för att medvetandegöra det här, så har jag sammanställt riktlinjer för barn med trafikskada som används på Drottning Silvias barn- och ungdomssjukhus. Och som jag hoppas att man ska kunna införa här också. Jag försöker med det. Och syftet med det är ju att uppmärksamma den här risken för de här konsekvenserna. Och att reducera konsekvenserna som försvårar barns och ungdomars funktion i dagligt liv. Och vad kan jag göra då som sjukvårdspersonal när jag möter de här barnen? Och det är ju för att mildra den här stressen och rädslan man ska göra när man möter barnen då på akuten eller på vårdavdelningen. Och det man ska göra är att man ska inge barnet trygghet genom att liksom tala om vad som händer och vad som ska hända. Och tala om att nu tar vi över och nu ska du bli hjälpt här. Och så här ska man ju möta många andra barn också, men det här är speciellt viktigt här då.
givetvis man ska ha generös och adekvat smärtlindring. Det är jätteviktigt för att minska rädsla och stress. Och vid alla procedurer som nålsättning, provtagning, infektion och narkos, röntgen och gipsning så måste barnet informeras, förberedas och avledas för att mildra då rädsla och stress. Och sen behöver man också prata med barnet. Barnet måste få berätta vad de har varit med om. Och man måste hålla om för föräldrarna hur viktigt det är att man får bearbeta detta. Man kanske kan gå tillbaka till olycksplatsen. Man får framförallt prata om detta i den takt som barnet mår bra av. Och små barn kan rita och leka. Och större barn kan man prata med i lugn och ro. Det är många barn som tar på sig skuld. Det var bara för att jag bråkade med lillebror så krockade vi, eller det var för att jag inte var tyst, eller för att jag sa något, eller för att jag har gjort mamma arg, eller, och den skulden är jättejobbig. Så därför måste man höra vad barnet säger. Vad var det som hände? Och sen ska man ju vara uppmärksam på de här stressreaktionerna då, och även att föräldrarna ska vara det. Och jag har satt samman en föräldrainformation som jag skulle önska att alla vårdnadshavare eller föräldrar får med sig hem innan de skrivs ut. Och det här är versionen på Drottning Silvias barn- och ungdomssjukhus. Då står det här att tänka på om ditt barn varit med om en trafikolycka. Och här står då varför. Det är speciellt viktigt, det är det som jag har berättat här, vad som kan hända. Det står på exempel på reaktioner som man ska vara uppmärksam på. Vilka behov har barnet? Vad kan man göra som förälder? Mycket det här som jag har sagt, att de behöver mer omsorg och uppmärksamhet. Och att de behöver bearbeta sin händelse. Och framförallt då, när behövs hjälp? Det här står också då. Det är om alla de här reaktionerna kvarstår. Då kan man behöva hjälp och då får man ju vända sig till i första hand till sin vårdcentral då. Som sjukvårdspersonal så det är väldigt enkla frågor man kan ställa till barnet. Vad var det som hände som gjorde att du skadade dig? Vad kände du? Vad tänkte du? Och då får man fram det här, deras version av olyckan. Hur fick du hjälp och hur kom du till sjukhuset? Barn har ju väldigt, de kan ju uppfatta saker och ting på ett helt annat sätt än vad vi gör. Vad minns du från vården här på akutmottagningen eller från vårdavdelningen? Och vad var det som var svårast för dig och hur mår du nu? Och finns det något vi kan göra? Och det här är bara den här föräldrainformationen, det ser ju hemskt ut. Och av de föräldrarna då som jag frågade till de här 341 barnen, de föräldrarna som uppgav att barnen fortfarande hade kvarstående problem, de skrev så här att mitt barn är aggressiv, irriterad, ser ingen mening med livet av och till, okoncentrerad, har inte velat prova på att cykla igen, pratar aldrig om det, irriterad, besviken, ledsen då han inte kan utöva sina intressen i samma utsträckning längre, orolig över att det ska bestå till vuxen ålder, rädd för att åka bil, buss och rädd i trafiksituationer, kan inte passera olycksområdet utan att få hjärtklappning och börja hyperventilera. Vill inte prata om olyckan, blev arg när den här informationen kom, vill bara glömma det som har hänt. Och det här var ett år efteråt då. Och en sammanfattning då, barn är alltså mer utsatta för skada än vuxna. Och särskilt sårbar grupp i trafiken. Och de drabbas sällan av fysiska kvarstående problem, men psykologiska och psykosociala problem kvarstående är vanligare. Och de riskerar att förbises då de inte är relaterade till skadans allvarlighetsgrad. Och studier visar på att barn drabbas av PTSD, men rutiner för att upptäcka och följa upp det i sjukvården saknas idag. Hur ligger till i tiden? Ja, det är bra. Mm. Jag ska bara säga snabbt, det är bara en bild. Jag har också tittat på barn som skadas i cykelolyckor med och utan hjälm. För det är också en väldigt viktig faktor för att förebygga kvarstående problem. Och cykelhjälmen har, och jag har tittat på 4318 barn. Och cykelhjälmen har ju en uppenbar och alltså skyddande effekt för huvudskador givetvis. Och oddsen är alltså 4 gånger större risk att drabbas av en allvarlig skallskada utan hjälm. Och likadant ansiktets skyddar den också.
Och det är inte, det är alltså 40% av tonåringarna använder hjälm, 58% av barn i stort. Det här är någonting som vi som träffar barn och familjer varje dag kan tala om på ett eller annat sätt också för att skydda barn för skada. Och med IOs kloka ord så tackar jag för mig. Varför är det svårt att införa det här? Men jag vet ju att du har varit ute och pratat. Ja. Jag tror att jag sagt att det får nog börja en annan ända. Så därför hade jag hoppats att det vore någon traumaansvarig eller någon i ledande ställning som har varit här nu. Så man kan börja rätt ända. För det går inte att komma och säga, kan du ge det här till föräldrarna? Mm. Man måste liksom förankra det ordentligt. Jag har lämnat det. Ja, det har jag gjort. Men vem ska göra det och var ska det ligga? Och jag tror att man får forma ett uppdrag för traumaprocessen. Ja, precis. Mm. Jag tänkte. Och det här är väl jättebra. Mm. Och det är så enkelt. För det, man kan göra det komplicerat, men det räcker med föräldrainformationen och kanske bara ställa några frågor till barnet. Mm. Jag tror att det blir Magnus Olsson som får traumaprocessen, va? Mm. Ja, gör det. Och inte bara det här med trauma, så det jag ser personcentrerat, alltså vi verkligen ser barnet framför oss och ställer de här frågorna som du har liksom bara... Det är ju ingen barnutbildad personal som tar hand om de här barnen än så länge. Nej. Har man en känsla av, Eva, hur många som söker igen, tänker jag? Alltså, om man nu lämnar ut den här informationen och så står det, när det är så här, då ska du kontakta... Och det är ju svårt att veta. Jag har gått igenom alla trafikskadade barn här under en period. Och det är ju så att de går ut till vårdcentraler. Och så jag har ju ingen koll på det här. Det blir ju mer utökat. I Göteborg så hade man lite mer koll. För där kom de flesta barnen till drottning Silvia. Men här har vi faktiskt ett utveckling för framtiden mot vårdcentralerna också. Alltså vi kan ju den här samverkansgruppen... Alltså jobbar där också. För jag har träffat barn här som har kommit efter trafikskador som kommit till barnmedicin för att de fortfarande har yrsel, huvudvärk, man hittar inga fysiska och då hittar jag detta. Jag har jobbat tillsammans med Stort tack Eva, jätteintressant. Elisabeth, vi har träffat barnet tillsammans. Superbra.